VM i brottning i Göteborg 1977. Den stora frågan är om Frank Andersson ska ta guld i 90-kilosklassen. Det börjar bra med en lätt seger över en grek. Och alla konstaterar att Frank verkar vara i toppform. Han är bara 21 år men redan har massor skrivits om hans liv på krogar och diskotek. Den levnadsglade och modemedvetne unge mannen har samlat på sig en imponerande samling så kallade skandaler. Gamle mästerbrottaren Pelle Svensson tror att Frank kan bli hur bra som helst om han bara sköter sig. Och jag anser det att talang måste man ha för att bli världsmästare. Men det räcker inte. Man ska använda talangen till att köra stenhårt. Det är då man blir suverän. Den här gången har Frank förberett sig som aldrig förr. Han radar upp segrar i VM, men allt inte så bra som det ser ut. Han kämpar mot skador, han har fått smärtstillande sprutor och har knappt någon känsel i arm och ben. Det är en balansakt här ikväll om Frank ska kunna klara det här. Jag har ju fått 4 sprutor i armen, så att jag har ingen känsel i det nu. Och så har jag fått 3 i foten och det är heller ingen känsel, så att jag kunde inte trä under med höger arm utan jag fick gå lite lågt och under med vänster och det passade ju bra i den här matchen, det var ju tur det. Nu ni, kommer det vi har väntat på i åratal höll jag på att säga. Final i 90 kilos mellan blåklädde Frank Andersson Sverige och rödklädde Petre Ditsu ifrån Rumänien. Nu är det andra ronden. Trots smärtorna så leder Frank med 5-1. Och titta nu. Går han fram, försöker med en halv Nelson. Det var länge sedan vi såg. Ja, en halv Nelson tror jag inte går hem i det här läget. Men han skulle försöka med något mer vinstgivande grepp. Ja, den går ju! Den går ju! Han drar över honom och har rumänen i brygga. Fantastiskt! Ja, det var helt enormt. Sällan man ser en VM-final avgöras så fall på en halv Nelson. Ja, det måste jag säga. Det får vi nog gå tillbaka till det glada 40-talet nästan för att få uppleva någonting sånt här. Han har honom där. Och där är fallet klart. Det är klart. Det måste vara klart. Ja, det är klart. Frank Andersson är världsmästare efter 5 minuter och 53 sekunder. Och han vinner på en halv Nelson. Så här mitt herrskap ser en färsk svensk världsmästare ut, kommen direkt från mattan, rakt genom pressfotografernas spärreld och med färska intryck. Hur känns det att vara världsmästare? Det går inte att beskriva, tror jag. Jag är så glad så att jag får nog vänta ett tag innan jag kan uttrycka mig. Jag trodde nog jag skulle slå honom, men om jag skulle slå honom skada, det visste jag inte. För jag tänkte bryta före matchen mot Nikolo. Då var de bara alldeles... Bara lägga av alltså? Ja, jag kunde inte lyfta armen ju. Jag satt och grät i omkringen. Nu får jag gräta och lycka istället. Du får göra det. Ja. Och sånt här snack om Dagbladsbragd guldet, det har kanske inte har tänkt på. Jag tror inte någon brottare kan få det. Grattis Frank, det blir du i alla fall. Men Frank får bragd guldet och linkar in i historieböckerna. Segare, världsmästare, en haltande sådan. Frank Andersson.